kommer jag ta. Nu kommer jag ta bollen. Får jag inte ta din boll? Får jag inte ta din boll? Är du beredda? Är du beredd? Ja! Han bara glider runt på golvet så här. Fick du den? Vad du är duktig. Vad du är duktig. Loss. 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 Duktig. Duktig. Du kan bli Frida. Du kan bli Frida också.